fan, rakt i knät slog jag i. Men ja, hej, jag ska spela in en mukbang. Jajamän. Jag kom på den här idén när jag stod i kön. För jag har nämligen tänkt idag, det är fredag, och jag har tänkt ända sedan jag vaknade, eller egentligen ända sedan igår kväll, att jag ska spela in en video idag. Men jag har varit så håglös, så energilös, så orkeslös, så trött hela dagen, så jag har inte gjort det. Jag har till och med sminkat mig för att jag tänkte spela in en video, men sen så la jag mig och sov istället med sminket på. Ja. Jag har vaknat till liv nu i alla fall och ska äta för första, nej, för andra gången idag, men klockan är 17:55 och jag åt senast typ vid 11-12 snåret, så jag har inte ätit på otroligt länge. Jättedumt, men nu ska jag äta i alla fall. Jag har köpt en plocksallad på ICA. Och jag läste någonstans att för att en sallad ska bli god så ska man liksom hålla sig till 5 stycken tillbehör. Jag tror jag har 10 stycken tillbehör i den här. Alltså jag var så hungrig så jag ville bara ha allt. Jag tänkte inte på att saker och ting kanske inte passade ihop. Så jag har, vi ska räkna ihop. Jag har dels sallad då, som bas. Sen har jag en pasta som ser ut så här. Det är så här pestopasta. Sen har jag lagt i lite nudlar. Sen har jag lagt i en currypasta. Sen har jag lagt i krutonger. Redan nu är vi uppe i 5. Jag har lagt i mango. Någon slags mangoröra, fetaost, gurka, mozzarella. Vad har vi mer lagt i? Det är nog det. 10 tillbehör. Nej, här också. Sojabönor. 11 tillbehör. Och tänker du att man ska hålla sig till 5? Men jag vet inte, jag ville bara ha allt jag såg. Sen tog jag en mango curry dressing för att det fanns typ ingen annan. Jag skrev på Instagram och frågade om ni hade... Nej, så här skrev jag. Jag kom på just nu att jag ska göra en mukbang. Har ni några frågor? Eller ställa en fråga. Jag tror inte någon har gjort det för... Joho då! Men följ mig på Instagram när vi ändå pratar om det. Första frågan som jag fick var från min kusin. Ja, fan, vi hade en fråga som vi glömt. Kul, Frida. Men, okej. För jag har ingenting att prata om. Det är därför som jag tänkte att ni fick ställa frågor. För jag kom ju som sagt på det här för... Ja, men typ 10 minuter sedan. Så första frågan, men kör igång på en gång. Ha fingrar istället för ögonfransar. Eller ögonfransar istället för fingrar. Den är svår, den är elak. För att grejen är att ha ögonfransar som fingrar. Hur ska jag då äta liksom? Men... Fingrar som ögonfransar, fy fan. Oj gud, jag vet inte. Jo. Ögonfransar som fingrar. Så får det bli. Vilken död artist hade du velat ta tillbaka till livet för en konsert? Det här var roliga frågor, bra. Men, okej, okay. Vilken död artist? Vilken död artist? Men herregud, tugga klart. Vilken död artist hade du velat ta tillbaka till livet för en konsert? Och det vet jag, utan att tänka efter. Jag hade valt Freddie Mercury, sångaren i Queen. Alltså jag älskar Queen, mer än allt. Jag hade en period här nu i höstas, för då kom ju Bohemian Rhapsody-filmen. Och då lyssnade jag på Queen varenda dag, dygnet runt. Alla i min närhet tröttnade på mig, det kan jag förstå. Men jag skulle välja att ta tillbaka Freddie Mercury så Queen kunde ha en konsert. Lätt. Min favoritmat. Den här kanske är lite shocking, men jag tycker att typ älggryta med pressad potatis och svartvinbärsgelé är typ, det är typ det godaste man kan äta. Med lite så här morötter i grytan och så. Åh, jag blir så glad när ni frågar om mina plantor. Hur går det med plantorna? Ni ska få se. Jag kan faktiskt visa på en gång, för att igår... Så jag och mamma planterade om dem. Och jag var även till Blomsterlandet i Enköping igår och köpte lite blommor. Så nu ska ni få se. Här står alla mina plantor. Det där är min tomatplanta. Det där är också mina tomatplantor. Det här är också en tomatplanta, fast en gul körsbärstomatsplanta. Den här köpte jag igår. Samma sak med den här. Det här mina vänner. Titta på de här hortensiorna. De här köpte jag igår på Blomsterlandet då. Alltså de är så fina. Allting ska ju ut på balkongen, men jag har ställt dem här nu så länge. Nämn en sak som du är stolt. Nämn en sak du åstadkommit som du är stolt över. Det måste vara min tjejklassiker. Ja. Tjänar du pengar på YouTube? Ja, men det är inte mycket. Alltså
Jag kan väl ärligt säga att jag fick en utbetalning här nu på 1000 kronor. Och det var min första utbetalning. Sen har jag fått pengar när jag gjort samarbeten. Men det inte är det stora summor. Så att jag tjänar pengar, ja. Men absolut inte regelbundet och inte stora summor. Jag kan inte leva på min YouTube. Men det fattar ni kanske också. Vad ligger din hyra för... jag kan inte prata idag. Vad ligger din hyra för lägenheten på och hur många kvadrat? Jag har ju köpt min bostad. Och min hyra ligger på 3700 typ. Eller 3600. Och lägenheten är på 63 kvadrat. Och sen så betalar jag lite i amortering också. Så att min bostadskostnad varje månad är runt 6-7000. Men då betalar jag ju tillbaks... på mitt lån. Så att själva hyran ligger på 3,6. Och det är inte en hyresrätt utan det är en bostadsrätt. Kan inte ni berätta vad ni har i hyra? För att alltså, när jag bodde i hyresrätt så har jag haft sjuka hyror. Alltså när jag bodde i andra hand. En lägenhet jag hyrde, då var vi 3 pers. Då låg hyran på 15 000. En annan lägenhet som jag och min kompis hyrde, då var vi 2. Den låg på 9 000. Och då hade inte ens varit ett eget sovrum utan jag fick sova i vardagsrummet. Guilty pleasure. Vad är min guilty pleasure? Oj, oj, oj. Ska jag erkänna det? Ja. Ja. Min största guilty pleasure är nog att jag älskar hovet. Alltså deras musik. Det är det bästa jag vet. Den här frågan är rolig. Unpopular opinion. En unpopular opinion som jag har är... Det här stör jag mig otroligt mycket på. Vänta, hur ska jag förklara det här rätt? Förut hade jag jättemycket problem med hyn. Alltså jag hade jättemycket finnar. Och det gjorde att jag mådde väldigt dåligt och var väldigt osjälvsäker. What? Ja, nej men jag hade dåligt självförtroende på grund av att jag hade väldigt mycket finnar. Och det värsta jag visste då, det var när folk med bra hy skulle liksom skylta om att wow, no makeup, be yourself. Och det störde mig så mycket för att om man har bra, fin hy, alltså verkligen, det ser liksom inte ens ut som att du är osminkad och så ska man skylta med att man är osminkad. Alltså det gör inte saken bättre. Jag tycker inte att det är girl power. Jag tycker att vi börjar liksom snacka om power eller girl power eller power i allmänhet när någon visar upp sina röda och gula finnar. Då snackar vi. Då snackar vi. Det här är inte en fråga, det här är bara lite skryt. Du är min girl crush, hur kan man vara så cool och snygg som dig? Alltså jag ser, alltså det måste jag bara säga. Jag ser verkligen mig inte som cool, någonstans, någonsin. Jag identifierar mig liksom som en tönt. Men vi går vidare. Nämn 3 saker på din att göra-lista i sommar. Gud, hörni, jag ska säga er en grej. Och jag har inga planer i sommar. Alltså... inga. Dels är det för att jag lider lite av en ekonomisk kris just nu. Nej men seriöst, sen jag köpte lägenheten och renoverade, köpte möbler. Alltså pengar har dragits många gånger. Pengar har försvunnit. Men någonting ska jag absolut hitta på, men jag vet inte riktigt vad. Men någonting blir det säkert. Umgås med vänner vet jag i alla fall att jag ska göra. Jag ska till min sommarstuga. Herregud, nu kommer det fram. Jag ska till min sommarstuga som ligger i Dalarna. Men det blir liksom ingen så här Lollapalooza. Här är någon som har frågat eller som har skrivit: berätta små historier från ditt liv typ. Och vet ni vad, idag tänkte jag på det. Att jag tänkte göra en sån video. För jag har ju Twitter och haft Twitter sedan typ 2011. Och jag har skrivit otroligt många tweets. Och många tweets är liksom roliga anekdoter från mitt liv. Och jag tänkte att jag någon gång ska gå in på min Twitter och sen leta upp massa sådana tweets, alltså från långt bak. Vi snackar 2015-2016. Och sen så ska jag ta upp det i en video och prata lite om det. Skulle ni tycka det var kul? Det blir lite som en så här mini story time. Varför startade du din YouTube-kanal? Fortsätt med det du gör, du är grym. Varför jag startade min YouTube-kanal var för att, alltså det är jättelänge sedan nu, 2016. Jag hade en liten blogg på den tiden och sen så ville jag testa på det här med YouTube för att jag tänkte att det kan väl bli kul. Så då köpte jag den här kameran som jag filmar med nu och sen så började jag lägga upp vloggar framförallt. Och sen lite så här, oh my god, lite så här sminkvideos eller typ så här, jag hade köpt hem lite läppstift och så gjorde jag en så här first review. Alltså fy fan, de här videoserna är ju stängda för allmänheten. Jag ber om ursäkt, men jag klarar inte av att se dem och jag klarar ännu mindre av att andra människor ska se dem.
Men gud, jag har knappt tagit någon dressing. Förlåt, vad störande att den har stått här hela videon. Jag ber om ursäkt. Nu har jag typ svarat på alla frågor. Eller jag har fått en fråga här, men det är så jävla svårt att svara på. Vart ser du dig själv om 10 år samt vad är dina framtidsdrömmar? Alltså jag vet inte hörni, jag har inga ambitioner. Nej, självklart har jag ambitioner. Men, okej. Okay. Jag säger en sak. Alltså såhär, vad ser du dig själv om 10 år? Jag har ingen aning. Alltså jag kan inte tänka så. Men däremot en framtidsdröm som jag faktiskt har. Det här har jag nog aldrig berättat på min YouTube-kanal. Spännande. Min framtidsdröm är att skriva en bok. Jag har en hel roman i huvudet. Från början till slut. Jag har karaktärerna, jag har vad som ska hända, jag har liksom hela handlingen. Jag har haft den här romanen i huvudet sedan 2016 tror jag. Så att, ja, typ 3-4 år. Men jag har liksom kommit på mer och mer och mer saker under årens gång. Men kort och gott så har jag en roman färdig i huvudet. Jag behöver bara skriva ner den. Men jag har prestationsångest. Och jag vet att jag aldrig någonsin kommer göra det. Om du säger såhär, jag kan skriva. Ja, det kan jag. Men däremot liksom att skriva en bok är helt annat än att skriva liksom texter eller noveller. Eller liksom, jag förstår ni vad jag menar? Det är inte bara att sätta sig ner och skriva en bok och sen är det klart. Så jag tror aldrig att det kommer bli av. Vilket är jättetråkigt. Men så kan man ju inte tänka. Jag vet. Men ja, jag skulle vilja skriva en bok faktiskt. Och det, jag har liksom velat det sedan jag var liten. Japp, så är det. Så är det. Men vet ni vad? Jag tror att jag har spelat in väldigt länge nu. Och jag har lite pasta kvar. Eller lite sallad kvar. Som jag tänker att jag ska käka. Jag fick en fråga nu. Jag kommer inte besvara den. Men jag kanske kan göra det i en annan video. För att jag tror att jag skulle behöva prata ganska länge om det här. Kan inte du berätta mer om din psykiska ohälsa och tips på vad man kan göra? Om det känns okej. Okay. Absolut kan jag göra det. Men nu var jag precis på väg att avsluta. Plus att det skulle bli ganska långt. Alltså jag skulle behöva prata några minuter om det. Och den här videon är redan lång. Tack så hemskt mycket hörni för att ni ställde frågor och för att ni tittade på den här videon. Glöm inte att prenumerera och kommentera gärna om ni vill att jag ska fortsätta göra sån här frågemukbangs. Hej då med er, puss och kram. Vi ses i nästa video helt enkelt. Hej då.